Nu har vi utlovat att vi ska zooma in lite mer på hållbarhet och kapitalflöden. Mm. Eller hur, Hanne? Och för att belysa detta ämne så har vi med oss tre externa gäster. Så jag tänkte välkomna dem upp på scen nu. Johan Florén från AP7, Sofia Lindelöf från Norrsken Foundation och Emily Norling från Summa Equity. Varmt välkomna. Tack. Ni får slå er ner eller stå vid bordet där. Valfritt. Yes. Ja, men jättekul att ha er här. Vi kan ju kanske förtydliga då att ni representerar lite, kommer in med lite olika perspektiv i den här panelen då. Johan, ESG kommunikationschef AP7. Sofia, Sverige Nordenchef Norrsken Foundation. Ja. Emily, Summa Equity, Impact Director. Tror jag din titel var. Så säger de, ja. Ska vi börja? Är det någon som har några spontana reflektioner? Sara skickade ju några passningar här. Jag vet inte. Johan? Har du någon reflektion på det? Ja, men hon vill ju ha debatt här, det förstår jag. Vi kan komma in lite på det också. Ja. Nej, men jag tyckte att Jens Henriksson tog upp en viktig fråga med governance, som är ju en liksom, lite av huvudfrågan även i den här diskussionen. Jens Magnusson tog också upp de geopolitiska spänningarna som absolut påverkar väldigt mycket nu och lite hur vi ser på världen överhuvudtaget. Och sen så kommer den här kampanjen som pågår just nu också in i debatten här. Mm. Yes. Ni andra? Sofia, Emily? Jag kan fylla på bara med en allmän otrolig positiv inställning till vad Sverige har för möjlighet just nu. Om man tittar på den allmänna förståelsen kring och hur vi ska skapa en hållbar framtid, så är den ganska så hög om man jämför med resten av världen. Riskkapitalet börjar flytta på sig. Förra året var det 74% av allt riskkapital som gick in i impactbolag. Vi har 38 gånger fler impact startups i Sverige jämfört med det globala snittet. Och en otrolig tryck från talang att engagera sig i den här typen av frågor. Så att jag vill bara fylla på en generellt väldigt positiv syn på Sveriges möjlighet att ta en position i den här omställningen. Ja, men jag har också en väldigt positiv syn på hur vi kan faktiskt skapa värde genom att investera tematiskt i de hållbarhetsutmaningar vi ser. Och vi har visat att det går att göra genom våra investeringar. Och jag tror att det är väldigt viktigt att man kollar på, för ofta pratar man om kapitalflöden eller liksom finansbranschen som en bransch. Men vi är alla väldigt olika aktörer med väldigt olika mandat. Och det är väldigt viktigt att ta med sig i den här debatten också att man har olika förutsättningar att påverka beroende på vilket tillgångsslag du kollar på och så vidare. Så att man måste bryta ner det lite ibland och inte förenkla allt för mycket. Mm. Väldigt bra brygga. Jag tänkte fråga Johan där. Ni sitter ju och förvaltar stort pensionskapital. Hur jobbar ni med olika typer av tillgångsslag? Branschen består av olika investerare som fyller olika funktioner. Det är också så att man i olika tillgångsslag behöver, det finns liksom inte en hållbarhetsstrategi som funkar oavsett vad man investerar i. Och då säger man ibland, alltså bland hållbara investerare finns det ett begrepp: engage equity, deny debt. Och tanken är just det här att man gör olika saker beroende på förutsättningarna. I noterade aktier, till exempel stora globala företag, så är ju det i princip en likvid andrahandsmarknad där investerare byter värdepapper med varandra. Och även om det blir en förändring av risk- och möjlighetsallokering, så systemet förblir detsamma. Så därför säger man engage equity, det vill säga använd ägarmakten till att göra det man kan. På, och då kan man säga att där är en skillnad till exempel mot onoterade tillgångar, därför att där kan det faktiskt vara så att man genom att finansiera något möjliggör det. Och för att ta ett väldigt övertydligt exempel, Northvolt just nu, om man skulle säga att vi är beredda att gå in och finansiera de här problemen ni har och lösa det, men då har vi några krav att ställa, så kommer man naturligtvis få stort gehör för det. Så det är både en engagementmöjlighet, men det är också så att man kan möjliggöra att de överlever. Går man över på debt-sidan då, på krediter, så kan man säga att har man företagsobligationer så är man ju inte ägare i bolaget. Däremot så förnyas de regelbundet, och då skulle man vid ett sådant tillfälle kunna säga att vi har lite krav här. Vi är beredda att ge nya lån, men ABC.
Man kan också tänka sig att man jobbar med utvecklingsbanker som finansierar saker som annars inte blir finansierade. Alltså som den vanliga privata kapitalmarknaden inte löser av sig själv. Mm. Och där kommer en utvecklingsbank in då som en möjliggörare. Och då kan man som investerare även vara med där och välja så att säga, projekt. Långt svar. Ja, det var ju långt svar. Yes. Om vi går till dig Sofia. Norrsken, hur ser ni lite på brett på den här frågan? Hur liksom jobbar ni och ser ni på möjligheten att göra skillnad utifrån Norrskens perspektiv? Mm. Men vi har ju en otroligt stark grundtro i kraften av entreprenörskap och skapa innovationer som tar oss till den nya framtiden och det samhället vi måste bygga med hjälp av dessa entreprenörer. Men för att knyta tillbaka lite till finansiella marknaden och kraften den har och vikten i att man kliver in och ibland kanske korrigerar lite. En observation som det pratas mer och mer om är nu, vilket är positivt, det är att dagens finansiella system på något sätt är uppbyggt och utan att sätta ett ekonomiskt värde på naturen. Vi i mångt och mycket bygger och driver våra bolag utan en insikt i att naturen faktiskt är ändlig och den är faktiskt egentligen inte gratis. Och det här är ett problem för att marknaden blir aldrig så bra den kan vara om vi inte sätter pris på saker eller ett värde. Det är ungefär som mina barns inställning till vårt kylskåp. De tror bara att det kommer mer mat och det är gratis. Det är inte så. Och det är en jätteviktig fråga som vi driver nu från stiftelsens sida. Hur kan vi tillsammans korrigera den här missuppfattningen när vi bygger bolag, när vi sätter värde på bolag och så vidare. Det var uppmuntrande att höra Ursula von der Leyen för 2 veckor sedan på en konferens nere i Tyskland. Där hon bland annat i sin sammanfattning sa det att vi behöver sätta naturen på balansräkningen. Det tror jag är ett jätteviktigt budskap att trumma vidare tillsammans framåt. Tack Sofia. Jag tänker att vi går vidare till dig Emily. Du är ju, har titeln Impact Director. Hur ser ni på impact? Ja, men, många kallar oss en impactfond och det får man gärna göra. Men framförallt är vi en tematisk fond. Vi har identifierat ett antal utmaningar som vårt samhälle står inför. Och det handlar om klimatfrågan, men klimatfrågan är ju inte en sak, liksom en isolerad sak. Utan vi kollar på det mycket bredare kring resurseffektivitet och hur hanterar vi det. Det är ett tema. Vi har ett tema inom hälso- och sjukvård där vi ser att 80% av de största läkemedlen idag funkar bara på 20% av patienterna. Så det är ett enormt systemfel i det. Vi kollar också på techbolag som kan hjälpa andra bolag såsom banker till exempel att hindra cybersäkerhet och finansiella olagliga transaktioner. Så att vi kollar liksom på, vi går ut och letar systemfel i samhället och genom de här systemfelen så hittar vi också investeringsmöjligheter. Och där bygger vi upp liksom tematisk expertis och industriexpertis för att kunna hitta de verkliga vinnarna som verkligen kan bidra till att lösa de här utmaningarna. Och där kan man också se att det finns ett väldigt bra värdeskapande både finansiellt och från ett impactperspektiv. Mm. Ja, men det är följdfrågan. Det ska komma en avkastning med det här också, eller hur? Ja, och det är liksom fundamentalt för hela vår affärsmodell. Det finns, om jag kollar på våra investerare som är pensionsfonder och andra försäkringsbolag, de kan inte sätta av en pengasumma till oss som inte genererar avkastning, utan det är helt fundamentalt. Mm. Vi har samma avkastningskrav som vilket riskkapitalbolag som helst. Men jag tror också att i Sverige framförallt kanske riskkapitalbranschen har fått ett lite dåligt rykte. Men jag har jobbat tidigare mycket med publika bolag och jag ser den enorma kraften som vi som riskkapitalägare har för att vi har så stort ägarskap i våra bolag. Vi teamar upp med management, vi går på den här förändringsresan från dag ett och sen så äger vi bolagen långsiktigt. Vi äger dem minst 5 år och sen så vill vi också ta in nästa ägares perspektiv som då är ytterligare 5 år som sen kommer nästa ägare. Så att vi har liksom inbyggt i affärsmodellen ett väldigt långsiktigt ägande och det är väldigt positivt för att skapa den här förändringen som måste ske under längre tid och inte nödvändigtvis jaga kvartals rapporter.
Jag tänker en uppföljning på det. Det är ju, miljöfrågorna är ju på många sätt mer mogna. Vi har jobbat mer med dem. Och de sociala frågorna är också väldigt viktiga om man tittar på hållbarhetsagendan som helhet. Jobbar ni olika med miljöfrågorna kontra de sociala frågorna? Det är öppet för de som vill flika in. Johan säger. Inte principiellt. Alltså, vi jobbar ju med alla frågor. Men man behöver både en kombination av bredd och djup. Så man måste också fokusera några frågor. Och då tittar vi ju framförallt på systemrisk. Vi är en sån investerare, vi exponerar mot hela ekonomin. Och då, den största risken för oss, det är ju att hela ekonomin inte fungerar, så att säga. Och då skulle jag lite i linje med vad Sofia sa här, att det som hittills har varit en ouppmärksammad risk i det sammanhanget, det är ju just naturkapital och biologisk mångfald och sådana saker. För det är ju liksom, biosfären är ju plattan som allting annat vilar på, samhälle och ekonomi och allting. Så då kan man säga i praktiken, hur liksom fördelar vi våra resurser? Ja, de delarna, de tar mer resurser, vi lägger mer tid på det. Men vi jobbar naturligtvis också med mänskliga rättigheter, arbetsrätt och barnarbete och sådana saker. Tack, Johan. Sofia, har du några reflektioner? Är det svårare att mäta eller jobba med sociala frågor kontra liksom de mer klimatfrågorna? Ja, men både ja och nej skulle jag säga. Man tittar på hur man mäter impact generellt, så är det en het potatis skulle man säga. Vi är inte vana vid att göra det på samma sätt. När vi tittar på våra bolag där vi engagerar oss, så ser vi alltid till att hitta ett relevant sätt att mäta deras individuella påverkan. Och det är såklart otroligt annorlunda om vi har en världens första jämställdhetsförsäkring, ett bolag som heter Charlie sitter hos oss nu. Då kanske det är relevant mätetal att se hur många kvinnor som sätter sig i ledande positioner på svenska bolag. Ja, men då vet vi att de gör en positiv påverkan i förlängningen om den siffran rör på sig. Kollar vi på ett bolag som har ett tillskott till kor som gör att det kommer mindre metan när de pruttar och rapar, ja, men då kanske det är koldioxid vi ska kolla på. Men alla de här bolagen behöver såklart sätta sig själva i en position där de vet vad det är de vill förflytta, och att vi också kan följa upp och mäta deras påverkan inom det sociala och inom det planetära. Men jag skulle inte säga att det är mer eller mindre svårt. Vi är bara så mycket mer ovana att mäta det sociala. Jag får följa upp på det, så pratar vi ofta inom hållbarhet, vad vi brukar kalla hållbarhets, de fundamentala frågorna, eller vad som har kallats ESG tidigare, som ibland är ett problematiskt begrepp nu för tiden, men det som vi mäter på det operationella, så kvinnor i ledningsgruppen, arbetsvillkor etc. inom företagets sfär. Men vad vi, som ni också gör, ju, är ju att fokusera mycket på produkterna och tjänsterna. Och det tror jag har varit en liten missing factor i hållbarhetsdiskussionen. Att det är därför Philip Morris kan finnas med i ett ESG-index, men Tesla inte kan det. För att man fokuserar så mycket på policies och processer och inte på produkter och tjänster. Och det gör vi otroligt mycket. Vi fokuserar otroligt mycket på produkter och tjänster. Och hur kan vi mäta den sociala påverkan? Vi har haft ett långt samarbete nu med Harvard Business School för att kunna ta fram ett monetärt värde på hur mäter vi påverkan på intressenter och överför det till ett monetärt värde, också för att kunna skapa en debatt kring det. Det är enklare att prata om siffror, dollar, än att prata om de här mätetalen vi har på, till och med klimat är svårt för folk att ta in, och det är ett ganska enkelt mätetal. Men börjar vi också ta in biologisk mångfald och andra mätetal kring vatten och föroreningar och sånt där, då blir det otroligt komplext för en ledningsgrupp att ta in. Så att kunna översätta det i monetära termer ser vi som, det är fortfarande väldigt mycket i sin linda, men vi ser otrolig potential i det arbetet. Får jag flika in på den? Ja, absolut. Så engagerad. Nej, men det där är helt avgörande, eller hur? Och när man pratar just om koldioxid, så har vi lite haft tunnelseende på det ganska länge. Nu börjar vi komma ut ur den tunneln successivt, där vi också förstår att man kan ha en påverkan på land och vatten och så vidare. Kakaoindustrin som ett exempel, det tar 24 000 liter vatten för varje kilo kakao du producerar. Det skövlas 500 fotbollsplaner med regnskog varje dag. Får inte tala om vilka arbetsförhållanden de erbjuder den branschen. Det är klart som tusan att de måste prissättas och tas in i ekvationen. Och där jobbar vi med Stockholm Resilience Center med ett ramverk som heter Earth
System Impact som just hjälper till att enabla bolagsbyggare och finanschefer här ute att ta med det i beräkningen. Och där jobbar vi med PwC nu för att försöka få ut det rådgivarleden så att det får händer och fötter ut i de svenska bolagen. Så det är jätteintressant. Det händer jättemycket och det börjar utvecklas också ramverk som kan hjälpa oss med den typen av frågor. Spännande. Johan, om vi då... Ja, men det är lätt att man blir liksom lite orolig när man hör alla, ja, men det finns så stora frågor vi ska försöka lösa. Ni då som har extremt mycket kapital, liksom, hur får ni mest bang for the buck med liksom ert kapital? Hur kan ni påverka mest? Ja, som jag sa då, till att börja med så försöker vi fokusera på systemfrågorna. De är mest uppenbara naturligtvis när man investerar som vi gör i alla branscher, i alla delar av världen. Men egentligen så är ju de, alla står egentligen inför samma hot. För att även om man kan hitta någon liten nisch och man kan hedga sig så där, så att kollapsa systemet så det drabbar det alla. Så att jag tror ju att det är ju en av våra möjligheter att jobba brett på global nivå, samarbete med andra såna här universella ägare, alltså ofta pensionsfonder, för att försöka utveckla ramverk och normer och även olika mätetal och sådana saker. Det är ju inte svaret för alla. Det finns ju andra investerare som har en helt annan, andra förutsättningar och de måste ju bedöma vad de kan göra störst nytta. Så jag tror att man återigen så kommer man till det här att det är både olika tillgångsslag men man är också olika typer av investerare. Jag tänker, Johan, du var ju lite inne på det kopplat till att vi har ju också ökade geopolitiska spänningar i omvärlden. Hur påverkar det våra möjligheter från Sverige? Ser ni några ändringar där framåt? Det påverkar på så, det är väl väldigt stor fråga, men ja. Då kanske om vi kopplar tillbaks till det operationella, vi jobbar ju med ganska små bolag, de kanske har runt 250 anställda och inte så jätteutspridd verksamhet, men för oss är det ändå viktigt och det har ju kommit otroligt mycket regelverk nu, SFDR, CSRD och så vidare. Och jag ser många som jobbar med hållbarhet som blir lite så här, det är sån regeltrötthet. Men vad vi försöker göra med våra lite mindre bolag då är istället att kolla på principerna och varför regelverken är satta på plats. Och då handlar det om att veta din värdekedja, vilka är dina stakeholders, hur ser dina flöden ut och använda det till din fördel för att äga de aspekterna. Och sen kommer rapporteringen som liksom ett nästa steg, men att fokusera på vad är det fundamentalt de försöker lösa. Så det jobbar vi mycket med våra portföljbolag. Och sen så tror jag också det handlar om mycket handlar ju om innovation, stötta innovation för mycket. Och det är det här vi är så otroligt starka i Norden. När jag pratar med investerare på liksom våra investerare i andra delar av världen, att de ser ju oss också som otroligt innovativa och systemförändrande. Och om vi kan vara de här som ser till att eller visar att systemet faktiskt går att förändra, då kan vi vara en inspiration för att göra det på andra ställen också. Så att det finns mycket möjligheter, tror jag. Jag är just, ja, man kan säga att vi har minimerat vår Kina-exponering. Vi har i princip sålt av det. Och det är ju ett helt och hållet ett förvaltningsbeslut som har att göra med en riskbild som till stor del består av geopolitik. Och där har man ju då, om man vill jämföra med något annat, så kan man säga att när Ryssland invaderade Ukraina så skrev ju ner våra aktier i princip till noll omedelbart. Därför att möjligheten att handla upphörde egentligen. Ryssland är ju en ekonomisk dvärg, även om det är en militär jätte. Det kan man inte säga om Kina. Så det är ett exempel. Och då kan man ju naturligtvis börja fundera på vart världen är på väg och sådär. Men ska man titta på möjlighetssidan för ett litet land som Sverige att på något sätt ändå vara med här, då tror jag ändå att EU är den bästa vägen. Alltså vi är en del av EU och EU är en global vad man kallar det, förhandlingspart eller aktör. Sen sista grejen som du tog upp också som jag tycker är, så vad är det man ska driva då? Prissättning av resurser och utsläpp och alla sådana saker, det är ju en förutsättning. Så länge inte det finns så kommer det liksom inte funka. Och EU är ju en föregångare på det, just på det området. Men det gäller alla resurser. Alltså om man tittar på vatten så det är ju liksom
överallt så kan man se att det är för dålig prissättning, vilket leder till överkonsumtion och underinvesteringar. Och det är inklusive Sverige. Vi investerar också alldeles för lite i vårt va-infrastruktur. Och vi har en vattenförbrukning som inte alls speglar det verkliga priset. Så även om vi pratar, det kommer mycket reglering på området, så egentligen mer reglering. Ska det göras mer från politiskt håll i de här frågorna? Alltså, så här, mätning, rapportering, reglering, det är ju nödvändigt. Det går inte. Så länge vi inte har någon information om vad som händer kan inte finansmarknaden göra någonting åt det heller. Med det sagt så är det ju liksom svaret, när vi pratar med företag så säger ju inte de att de vill ha mer reglering. Nej. Och mer revision eller mer nya standarder. Så vi måste ju ha någon slags konsolideringsprocess också där vi höjer kvaliteten, färre men viktigare mätetal, mer samordning, färre olika. Så att vi måste reducera komplexiteten också, inte bara lägga till. Sofia? Så mycket att säga på det här. Nej, men precis, det är jättemycket lovande initiativ som kommer nu på EU-nivå kring hur vi ska mäta och så vidare. Jag tror också Sara tog upp det förut. Det är otroligt kraftfullt ibland när vi konsumenter faktiskt inte lyckas ställa om våra beteenden snabbt nog för att förändra hur vi konsumerar och så vidare. Då kan ibland regleringar från EU-nivå eller på lokal nivå vara otroligt effektiva sätt att göra det på. Kolla på plastförbrukningen. 40% av all plast som produceras används en gång, inte hållbart och så vidare och så vidare. Där kommer det mycket bra regleringar som kan göra. Så att jag tror jättemycket på att ibland måste staten kliva in eller på EU-nivå och skynda på förändringsarbetet för att bygga ett hållbart framtid när konsumentbeteendeförändringarna inte sker snabbt nog. Ja, jag tror att reglering har kommit mycket att förknippas med rapportering och revision och alla de här grejerna. Men det handlar ju också mycket om incitament kring bidrag och som skatter, andra typer av styrmedel som ju måste på plats. För att vi kan ju göra mycket inom finansbranschen, men det blir också lite fel att sitta här och säga att vi kommer lösa det. Det tror jag är väldigt farligt. Vi behöver verkligen starkare incitament från politiskt håll för att kunna göra omställningen. Så vi behöver alla saker på samma gång och gärna snabbt. 0-0 stod det där nu. Precis i tid, Emily. Yes. Ja, men superspännande, superintressant och stort tack för att ni ville komma hit. Nu tror jag bara det är du och jag som står emellan oss och en fikapaus här. Eller hur? Men så en stor applåd till vår panel, Johan, Svea och Emelie.